Vi har ju en hotbild av både interna och externa personer. Det gods som mest intressant att stjäla är ju mobiltelefoner. De är ganska små och de betingar ett högt värde. Vi vill ju ta en person på bar gärning vid stöld, för det måste hålla i en tingsrätt i ett senare skede då personen ska dömas. Under semestern försvann det mobiltelefoner under en transport mellan Örebro och Stockholm. Med hjälp av GPS-data kunde vi konstatera att chauffören hade stannat på en rastplats oförklarligt vid flertalet tillfällen. Han stannade ju någonstans här. Så vi satte den här rastplatsen under bevakning för att invänta att det motsvarande stöld skulle inträffa igen. Så efter 3 veckor så gav det äntligen napp. Då stannade chauffören där mitt i natten. Gick bak till skåpet på lastbilen för att fylla svarta sopsäckar med paket. Chauffören bar stöldgodset till hytten för att sedan åka vidare mot Stockholm som om ingenting hade hänt. När chauffören ankom till Stockholm så var vi flera resurser på plats. Han har rullat in här nu. Nej, det är inte han. Uppfattat. Nu kommer han där. Kontakt. Nej, han går. Jag blockar framför en annan stannat. Uppfattat. Ur bilen. Så, du är gripen. Vi kunde gripa chauffören och därefter så ringde vi polis. Vad har han sagt till er när ni har konfronterat honom? Han vet ingenting. Han blånekar. Du ligger på svarta sopsäckar. Den här chauffören misstänker vi för många stölder, men han står åtalad för stöld av 74 stycken försändelser. Det här caset omfattar drygt 600 000 kronor. Och det blir ju snabbt stora pengar när man pratar om mobiltelefoner. När jag har lovat en kund att vi ska skydda kundens gods, då gör vi det. Oavsett om det tar 3 veckor eller 3 månader. Vi ska ta den här tjuven. Punkt slut.